Luleå ridklubb på Kalvholmen utanför Luleå. Det är här som Kuriren-mästerskapet i ridsport kommer att äga rum. Den 8-9 november kommer dryga 70 ekipage från hela Norrbotten att tävla om de återvärda medaljerna. I år har du möjlighet att se hela tävlingen direkt sänd på webben. Gå in på kuriren.nu.